Jag trivs väldigt bra i den här rollen som konstnär. Mitt konstnärskap är en konstant process. Det är liksom ett sätt för mig att både knyta an till platser som jag har varit, som jag kommer till, ämnen som jag tycker är intressanta att arbeta kring. När man får gå in i sitt arbete och verkligen befinna sig där. De stunderna känner man att de blir väldigt värdefulla. Jag har ju levt med det här, själva bilden av konstverket. Tornet som det ska uppföras på, det fanns ju inte när jag började skissa på det, så att det var ju liksom en fiktiv plats. Man lägger till ett material som på något sätt skapar ett hålrum eller någonting som bryter upp den här stora liksom massan. Utgångspunkten är en teknisk serie som heter Drifter, som är baserad på ett mätinstrument som forskare liksom använder, det här Drifter-instrumentet, för att kunna läsa av strömmar. Den flyter liksom uppe på havsytan eller strax under. Det här instrumentet har det liksom överfört till en teckningsserie och använt mig av kal och pastell för att beskriva ytor. Så att det är liksom olika lager som jag har jobbat med. Nu försöker jag hitta liksom riktningarna i pastellen, i linjerna som jag drar. Så att efterhand så bildas en labyrint, så att det blir liksom som en väg att följa. Det finns regler i teckningsverket. Då har jag liksom velat överföra det här tankesättet till det här monumentala formatet. Man samlar information genom research och genom att intressera sig för olika ämnen. Men sen så i grund och botten så handlar det om att skala av och våga förenkla, så man kommer ner till den kärnan som är det viktiga. Så att det kommer ju till att, den här ytan som uppstår i det här speglande materialet, det kommer till att bli som en kamouflagemönster, men också i vissa vinklar så kommer det till att bli olika reflektioner och så. Hela området kommer ju till att tas in genom de här reflektionerna. Jag ser det som ett tredimensionellt teckningsverk. När man har fått ett uppdrag till exempel, alltså man låter det gå en tid innan man börjar specificera vad det är man ska göra för någonting. Och helt plötsligt så dyker det upp en ganska färdig vision. Man går in i någonting så intensivt att man glömmer tid och rum. Låter tankarna vandra iväg. Alltså en del av vården, det är ju att hitta tillbaka till sitt friska jag. Det handlar ju mycket om det här med balans i sinne och att man har fått den här tiden att kunna tillfriskna. Det ligger ju en läkpark just bredvid friskluftstornet. Läkparken är ju till för barnens tillfrisknad. Det ska finnas en nyfikenhet, lite upptäckarglädjen också i konstverket. Men samtidigt så blir ju allting som är runt omkring, det kommer ju till att bli en del av konstverket.